Det var ett skogsparti vid en avfart längs E18 som kvinnan hittades mördad den 20 juni i år. Och trots att det gått nästan 100 dagar sedan hon hittades död vet polisen fortfarande inte vem hon var. Specialister på Rättsmedicinalverket har reagerat på att kvinnan hade väldigt välvårdade tänder. Och nu går polisen ut med en bild på en tandprotes i hopp om att få hjälp att identifiera vem kvinnan var.